Så vi har en övning i relativ rörelse och tvång. Så här är det här planet A som är på väg ditåt. Så ser det ett plan som tycks vara på väg ditåt relativt sig självt. Det ser man en hastighet VB relativt A. Och så är frågan, vad är Bs egentliga hastighet, det ser relativt marken? Så ställ upp vektortriangeln som ger den relationen. Vi ser om vi vet VA, VB relativt A. Ställ upp en vektoraddition som ger VB. Den blir sådär, med den här vinkelsumman. Och nu är frågan, vad blir, använd sinussatsen för att räkna ut beloppet av VB. Och det blir så här. Så vet vi VA och så vet vi vinklarna, beta och alfa. Så kommer vi från den här relationen få ut gamma, så får vi ut VB. Och det var det här exempelproblemet. Så nu går vi in på tvång. Så om vi har tvång här. Vi har en replängd som är SA plus B, SM plus konstant. Vad är B? Så om man bara tittar i figuren, hur mycket rep behövs när man ska flytta M relativt hur mycket rep som behövs när man flyttar den här punkten A på repet här uppe? Jo, då tar man och deriverar tvånget. Ja, så den får så här. Och då blir svaret 3. Det blir 3 gånger så mycket rep här. Så om vi går härifrån så har vi en gång. Och det här ändras inte. 2 gånger. Det här ändras inte. Och 3 gånger. Så de här 3 gröna motsvarar en förflyttning här. Motsvarar att alla de här 3 gröna kommer att förkortas. Och när vi driver tvånget. Vi skriver 2 gånger för att det var så viktigt. Så får vi att det... Då får vi relationen mellan hastigheterna är också är minus 3. Medan alltså tvång i ekonomi, då hade vi en vinst som var given så här. Och här är tvånget. Produktionstiden lika med konstant. Så P-prick lika med 0. Då kan man lösa ut S2 ur det här tvånget. Så förhållandet mellan hastigheterna, produktionshastigheterna S2 och S1 prick är så här. Och det verkar rimligt att det ska vara minus för att om man ökar hastigheten av den ena så måste man minska hastigheten av den andra för att det ska bli, man har visst mycket produktionstid. Så frågan är nu, hur ska förhållandet vara mellan C och D för att under de här förhållandena, om man ökar S1, hur ska C och D förhålla sig för att V ska öka? Ja, vi stoppar in, vi deriverar V avseende på tiden och så stoppar vi in tvånget här. Då får vi relationen här. Som ser ut så här. Och det betyder att om det här ska vara större än 0. Så måste det här också vara större än 0. För att vinsten ska vara, vinständringen ska vara större än 0. Vinsten ska öka. Då måste C vara mindre än D. Det vill säga. Man får inte tjäna allt för mycket på C relativt. På 2 relativt 1. Och det måste finnas någon relation här. Mellan hur mycket man så att säga förlorar i det man använder upp av produktionen. När man ökar produktionen av E. Av 1. Så det här hade man kunnat räkna ut sig till om man tänkte efter lite igen. Men det är ganska lätt att övertyga sig själv att hade det här varit ett mer komplicerat problem med många produkter och många olika siffror här. Så hade det kunnat vara svårt att gissa svaret och då måste man räkna lite igen.